Paus. Alltså det här är helt sjukt. Varmt välkommen till ett nytt avsnitt av Robinson Exclusive. Bra. Tack. Jag skulle inte säga sådär bra. Nej, inte jag heller. Jag tror att det finns en programledare i dig. Mm. Ja, en liten dold som kommer fram ibland. Ja. Karo och Sanna, varmt välkomna. Det är jävligt kul att vara liksom omringad av det äldre laget och det yngre laget. Ja. Gamla laget, äldre laget ska jag kalla er. Det är trevligare. Ni har inte tjej. Det beror på vad man jämför med. Ja. Om vi är gammal eller inte. Ja, äldre. Äldre, ja. Det är schysstare. Äldre än de yngre i alla fall. Ja, äldre än de yngre. Ja. Äldre än Nickelodeon. Eller vad ni Men ni har inte käkat på 7 dagar. Nej. Det är sjukt. Ja, det var sjukt. Hur mådde du då? Men alltså jag är inte så känslig för det. Så att jag mådde hyfsat bra. Men man är trött och sliten. Hjärnan funkar ju inte riktigt som den ska. Och det är ganska tufft under tävlingar. Mm. Men annars så tycker jag att humöret höll jag på en ganska bra nivå. Ja, du var en stenhård motherfucker. Alltså. Ja. Det är allt jag säger, eller hur? Ja, de andra är ganska tjuriga tycker jag, gamla laget. Eller vissa börjar gnälla ganska mycket. Jag är glad igen. Ja, exakt. Ny lagkapten. Här tycker jag att gamla laget kommer en rimlig liksom, lösning på röstningen. Ja. Det var skitsnyggt. Ja. Ni är mogna i det laget. Precis. Det var jättebra. Där vi är stark. Mm. Det är där ni är stark. Ja. Bara där. Bara där. Men Sanna skulle ha blivit kapten, men annars var det bra. Det tycker jag också. Tycker ni det? Ja. Mm. Jag var inte jättesugen på det faktiskt, men... Du hade varit bra. Jag tror att jag hade kanske kunnat peppat laget lite. Ja. Exakt. Ja. Jag hör dig. Jag har ju träffat Erik. Ja. Han var här förra avsnittet. Ja. Älskar Erik, han är jättefin. Men... Verkligen. Under omständigheterna, hunger, irritation, förluster, ingen mat, ingen sömn, ingenting. Så kunde han inte liksom ta den stafetten. Nej. Med dessa dåliga förhållanden för en fighter. Liksom. Ja. En fighter måste ha bra grundförutsättningar. Och kanske. Ja. Om du säger det så är det så. Jag tror det. Men du är gamla lagets, äldre lagets inofficiella ledare. Det blev du när charmören... Peter valde dig till sidekick. Ja, du tror det. Ja, jag vet det. Ja, du vet det. Kan ligga något i det. Okej, okay. Så vi har... Jag fattar inte hur Chris blev kapten i ett lag. Nej, och kan jag bara få försvara mina det här? Gör det. Du ska alltså, försvara. Det är det sjukaste jag har sett. Alltså jag satt och jag höll på att tappa hakan när jag såg det. Alltså se nu hur arg jag är. Ja. Och alltså, vet du vad? Nu ska jag berätta en väldigt bra grej här. Att innan det här, då sa jag så här till min pakt. Jag bara, hörni, nu kommer det vara omval på lagkapten. Och innan det blir det så måste vi ha bestämt vem vi ska rösta på. Så att inte då, det blir lite splittrat att någon röstar på Sofie, någon röstar på Chris. För då kanske de får majoritet och då får någon i den pakten lagkapten. Ja. Det hade jag redan tänkt ut. Och då bestämde vi att vi skulle rösta på Chris. För alla vi tyckte Chris skulle vara bäst lagkapten. Ja, det var din bullbad. Och då, liksom, jag vet inte riktigt varför typ, jag räckte upp handen. Om det var för att dölja det eller någonting. Men det var fler som räckte upp handen. Alltså jag tror att till och med det stod mellan Dennis, Marcus, mig och Chris. Inte Oscar, han backade där. Ja, han röstar inte ens. Jag vet inte hur de har klippt det. Det ser ut som att det bara står mellan mig och Chris. Alltså jag vet inte riktigt hur de fick ihop det. Nej. För de har klippt det jävligt konstigt. Och jag var inte arg på Chris, fast det ser ut som att jag är största bitchen i hela alltså, norra Europa. Ja, men det är kul. Otroligt fint att få lite insyn i vad som händer utanför produktion. Och så här också. Ja, du är typ en iskan. Och så sitter jag så här och bara... Alltså det ser som att jag är bara bitter för att jag inte blev lagkapten. Men jag visste redan att jag inte skulle bli det. Ja, du ville inte ens bli det. Ja, det. Jo, det hade jag säkert kunnat bli. Men vi hade redan bestämt Chris, för han skulle göra det bäst liksom. Okej. Okay. I pakten. Ja. Det var bestämt. Sen får du vara tveksam till det. Nej. Alltså, jag stöttar dig, Karo. Det vet du. In i döden. Ja, det vet jag. Men, det är pristävling. Påsken får i sig av Outdoor Oscar. Jag älskar att du kallar han för Påsken. Påskön är ganska bra. Han pratade rätt flitigt om Påskön. Jag glömde bort vad han heter. Heter han Marcus? Nej, Påskön heter han faktiskt. Han heter Påskön. Jag har döpt han till det. Han är Påskön. 100. Påskön ligger. Jag har väl ligger. Sett de där stora stenfigurerna. Det är egentligen på Marcus allihopa. Ja, exakt. Jag vet inte, men okej. Okay. Jag har inte googlat Påskön. Det måste du göra. Ja. Det ligger utanför Chile, så mycket jag har fattat. Och hur han hamnar i Malackasundet, det är en väldigt stor fråga som jag har. Men jag kommer bjuda in honom hit och fråga han själv. Ja. Gör det. Han får åka från Påsken hit. Ja, vi kommer köra konferens. Mm.
Men känner sig sviken av Oscar. Priset i tävlingen är en färdigmonterad toalett. Ni var positiva till det? Nej, jag säger ju nej. Ja. Du säger nej, men ja, ni som lag. Ja, de andra tyckte väl att det var bekvämt. De bara, woho, såg ut som någonting. Glada pensionärer. Ja. Som, eller just det, jag ska inte säga så här, för jag får ju skit det. Ja. Glada men vi, ja, men var, vissa är pensionärer. Ja. Ja, men vi var nog mer så här taggad på att vinna, punkt. Ja. Ja, alltså så här, hade det varit en bajskorv vi fått, ja, hade vi bara, oh! Vi är på... Vi stannade där. Ja, vi stannade. Cliffhanger. Nej, just det, det var ju toalett och ris. Ja, men det visste vi inte först. Nej. Men Anders tavla var ju bättre än toaletter, kände jag i alla fall. Ja. Alltså, det var så här, vad ska man ha en toalett till? Ja. Men det unga laget utklassar det äldre laget. Och det har ju att göra med att Oscar, Outdoor Oscar, han är en liksom väletablerad fiskare som fattar liksom släpptekniken i en tyngd. Så han nailar bara puff, puff, puff. Sofie behöver inte göra någonting. Hon behöver bara liksom gunga, gunga. Och så är resten är klart. Så? Jag trodde det var Sofie som var bra. Nej, det är Oscar. Ja, Oscar släpper exakt. Men Sofie är grym också. Sofie är cool. Ja. Alltså, men du ska ju kunna sikta rätt. Ja. Men vi var ju ett gäng trötta äldre som tävlar mot ett gäng rätt atletiska ungdomar i sina bästa år. Alltså jag vet inte om trött lag. Ja. Så tävlingar faktiskt så spelar det inte. Jag kommer sjunga hela tiden. Jag har raderat en från min hjärna. Nej, jag kommer sjunga, så jag kommer påminna dig om den varje dag. Nu har jag faktiskt skrivit Karro här, det är lite intressant. Karro, flest kärleksrelationer och Sanna, snyggast. Snappat jag upp i den här. Ja, just det. För att Da Silva trodde du hade flest följare. Ja. För att du är snygg. Det tror jag. Ja. Varför tror man det? Men vad heter du på Instagram? Strandsanna. Strandsanna. In och följ nu. Så in och följ Strandsanna. Så hon får mest följare. Ja, du förtjänar det. Ja, det tycker jag. Ja, för fan. Följ. In och följ Strandsannas. Ja, Insta. Vi kommer länka allting här i den här fina beskrivningen. Nu börjar det såna. Följ Karro också. Ja, alltså faktiskt. Om ni vill. Nej, man måste det också. Ja. Karro följer tillbaka alla som följer det. Så här, det här är helt sjukt. För jag har varit med i Robinson. Ja, det har jag faktiskt. Och det unga laget, på riktigt nu. Alltså det är ett skämt. Det är inte Robinson längre. Det är liksom luxury resort. Alltså ni har ju toalett. Ni har eld. Ni har fiskespö. Alltså kom igen. Det är ingen skohylla. Det är inte ens, ni bara glider runt där som ett jävla kollo för fan. Faktiskt. Det är inte ens jobbigt för er. Och ni har ingenting. Ni är med i Robinson. De här, de... Nej, vi hade inte ens eld. Vi kunde inte göra någonting. Ändå så höll vi på att skratta jättemycket åt de här unga laget som vi trodde skulle dö på ett par dagar. För att de kan säkert inte det här med överlevnad. Exakt. Men de har ju för fan en överlevnadsbok nu också. Vad stod det i den boken? Berätta. Det finns saker som står i den boken som kommer göra kalabalik. Ja, just det. Det är en farlig bok. En farlig bok. Den här boken är farlig. Boken är väldigt farlig. Ja, den är farlig. Vi lämnar det där. Ingen spoil. Prenumerera på kanalen. Tryck på din klockan för att Karro kommer återkomma när farligheten börjar. Exakt. Då jävlar. Boom. Men folk stör sig på Amanda. Och nu står vi inför den viktigaste tävlingen hittills i Robinson. Och det är det vi ska kolla på idag. Avsnitt 10. Vi pratar... Ni är 8 dagar in. Vad skrattar du åt? Jag som tyckte jag gjorde värsta presentationen. Det var jättebra. Nej, kände du den eller? Jag skrattar åt det som Sanna kommer göra avsnittet. Inte för att jag kommer göra det mycket bättre. Ja, jag fattar. Du lyssnar inte, du tänker på det eget. Ja, du har det. Det är charmigt. Vi tycker om det, Karro, jättemycket. I alla fall jag. Jag vet inte vad Sanna tycker. Vi får se hur det går för oss i Robinson om vi blir kompisar. Men det jag vet, det är att vinden kan vända snabbt i Robinson. För jag vet att historiskt sett, du som är Robinson-expert, vet att man kan vandalisera varandras läger. Ja. Man kan in och sno fiskespön och allt vad det kan vara. Så att när ni tror att ni bara, vi kör, det är kollo, inga problem, med 1 kilo ris, pang. Exakt. Så kommer
pensionärerna. Mm. Och liksom gotta gamla sig i ert skit. Ja, så jag hoppas att det händer. Jag vet inte vad som händer, ni vet. Mm. Men jag hoppas att det sker, för att det här, den här lyxresorten som ni har skrapat ihop, ja, det är så här, kom igen, du har ju sett Robinson. Ja, alltså det är liksom, man ser ju att det är TikTok-lag. Vi är liksom så curlade små barnungar. Ja, det är sjukt. Skitbra. Vi måste få ett stopp på det. Ja, vi får se om ni får det idag. Jag hoppas. Alltså, jag hejar på äldre laget. Ja, alla gör det såklart. För jag tycker att det är ett jävla skämt. Det är för enkelt för er. Ja. Sover ni bra? Har ni liksom... Nej, men... Nej. Nej. Vi låg och kramades bara och det blev bra. Vem kramas du med? Alva. Alva? Okej. Okay. Alla tror att vi är kära, jag och Alva. Ja, men jag är kär i Alva och dig. Jag är kär i er allihopa. Ja. Och er också. Jag är också kär i perfekt. Sen är det så här också, man lever på en ö. Det blir väldigt intimt. Det blir känslor blir gånger 20. Ja. Ja. Det blir så faktiskt. Ja. Och ibland fattar man beslut som inte... Riktigt. Exakt. Exakt. Jag bottnade liksom i någon form av vettighet. Det känns som att du vill lätta på något nej, här. Ja, det där lät som att, ja. Det känns som att du har någonting som du verkligen vill erkänna som kommer av sig. Jag håller på att bädda upp för. Ja. Ja. Aha, du menar det? Ja. Eller? Mm. Va? Nej, vad är okay. Det relation? Nej, men det var det jag skulle försvara dig för att nu du fattar inte. Visst fattar du vad jag menar? Ja, självklart. Ja, att det lät som att du har haft en relation, men det är nu går vi vidare. Jag tror så här, bara om jag får gissa lite, och det får man spekulera. Ja. Det är ju hela grejen med Robinson. Mm. Du sitter här rodnat lite gulligt. Ja. det kommer hända någonting som är jättefint i äldre lagret. Ja. Så, ja. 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 Sanna och Peter kommer. Och vi kommer stötta er. Aha. Ja, alltså jag lovar. Du och du han ser lite eller hon. Pillemarisk ut. Aha. Ja, ja, ja. Nu ska vi kolla på Robinson. Kul, eller hur? Kul. Riktigt kul ska det bli. Jag är taggad. Varför ska vi riva hela campet en dag som denna när man är lite låg på energi? Jag hade gärna uppskattat om vi hade kunnat diskutera såna stora beslut. Den projektledningen som de genomförde var väl inte helt hundra skulle jag säga. Jag håller med Sofie här. Ja, jag med. Alltså kom 100%. Igen. Spar på krafterna. Mm. Ja, verkligen. Bra. Alltså, jag stöttar den här. Ja, men Sofie är ju... Ja, men hon är ju rätt här för fan. Men hon är ju en det finns hjärnceller där liksom. Ja, hon gör... Alfahona. Ja, 100%. Ja. Jag vill bara ha det hon sagt. Hade helt rätt. Alltså 100. Helt rätt tyckte jag också. Och bra att hon trycker till också. Ja, skitbra. Men det är farligt att göra det. Ja, men det nej. Vi hade ändå så bra pack så det spelar ingen roll vad vi gjorde. Nej, känner jag i alla fall. Jag hade samma så att jag hör det. Då kan man säga åt folk ändå. Ja, Marcus kommer ju väldigt bra överens nu efter vi har pratat ut. Och det var riktigt skönt att vi gjorde det. Jag hade dömt han på ett sätt som jag kanske inte borde ha gjort. Behövde lära känna han mer. Ja, multen var också typ det bästa betet. Så det är helt perfekt. Det är det. Ja, och det är en rätt så fettig fisk. Så det är vi måste stanna här. Nu fattar ju alla. Påskön och Outdoor Oscar är alltså bästisar, vilket jag tycker är jättefint. Det är gulligt. Ja, det är det. Men återigen, här har vi Robinson Ung Resort Luxury. Ja. Inga konstigheter, nät, fisk, guld och gröna ängar. Ja, men sushi liksom. Ja, de har ju noll problem. Nej. Varför tjafsar ni? Det är klart, jag hade inte heller velat åka ut om jag var i ett lag. För fan, nej. Det är som att när man blir hemskickad ur en semester liksom. Ja, exakt. Ja. Det vill man ju inte. Nej. Det kommer bita dig i baken om du går runt och dömer folk för vad de vill göra i tävlingarna hela precis. Tiden. Ja. Jag tänker bara att vi ska sätta det man är bra på, det ska man få göra. Ja, men då ska inte du gå runt och säga att Kristoffer ville dra i repet för att det är lättast. För jag var en av tre som höll i repet och Oscar tyckte det var skitjobbigt att hålla i repet. Ja, alltså, det är inte snacka skit. Alltså, det är ju bara att man liksom så här resonerar jag och ja... Det är också en oskriven regel att man inte snackar skit om andra lagkamrater till andra lagkamrater. Du får se det som skit, fast det var inte så jag menade. Okej, vi måste ju diskutera. Du som, det här är ju ditt lag. Ja. Först och främst, fan vad mycket ris ni lagar. Vad fan tror ni? Alltså, ja, jag vet att ni är ett kilo, men fan, den som spar, den har... Ja, det där för är oklart det, faktiskt. Jag lägger mig inte i det där. Ser det du? Ja, jag ser det. Är det en jävla buffé i det all inclusive hotell? Och du hade typ en bananskiva, Sanna stackaren.
Ner med fisk och kokos och lite olja. Fan, alltså, kom, alltså jag tycker det här är sjukt bara. Alltså ni har det så bra. Ja. Ja, det var ganska bra. Ja, jag gick ner 12 kilo när jag var med Robin. Så jag vet att ni gick säkert upp alltså. Du ska få se. Ja. Du ska få se vad som hände. Ja. Mm. Men vad tycker du om situationen då att Da Silva trycker till? Men jag tyckte det var bra. Alltså det var behövligt. Eller det behövdes. Mm. Jag hade också tagit ett snack med Amanda kvällen innan. För att det hade kommit upp lite saker som hon hade sagt som inte var så uppskattat. Mm. Och jag är på quiz-sida. Alltså hon hade ju sagt saker som gjorde folk liksom ledsen. Mm. Och då är det bra att hon får veta det. Men självklart. Jag vill poängtera att hon har verkligen bett om ursäkt. Och hon... Ja. Men exakt. Det var typ så att hon pratade väldigt mycket innan hon tänkte. Och då blev vi väldigt sura på det. Ja, jag förstår. Men hon var bra på att be om ursäkt. Alltså hon, typ, hon sa inte emot när man sa att det här har du gjort, Amanda. Då var hon verkligen såhär, okej, förlåt, jag ska tänka på det. All kärlek till Amanda. Ja. Men... Och till Chris. Och till Chris. Ja. Jag vet inte fan om jag gillar Chris. Alltså jag gillar han alltså, privat. Du kommer gilla honom. Ja. Men den här risbuffén, den... Alltså, men alltså, överdriv inte. Det är helt sjukt. Jo, men jag överdriver på riktigt. Alltså, okay, fast, tro mig, det där är för fan min gamla wokpanna. Vad fan, det är, jag har vunnit den där en gång. Jag vet exakt hur mycket ris det där är. Okay, det jag vet exakt. Har vi lagt jag har stått ner? Och lagat i den där pannan. Jag vet. Men alltså, varför har vi helt hon tror inte jag lurar mig, eller hur? Okay. Ja, verkligen. Du bara, jag har varit där, gumman. Ja. Ni hade ju dessutom 30 fiskar. 30? Det är ju inte där i full. Det är så här. Ja, men vi har gjort eran liksom, catfish risotto. Alltså, vi har vunnit 8 tävlingar, vad tror ni? Ja, jag vet. Okej. Okay. Nej, men det var lite buffé, ja. Mm. Ja. Jag ber om ursäkt för det. Bra. Ja. Tack. Han sa att, nej men det känns som att du går och snackar skit. Det är inte min intention överhuvudtaget. Men man sitter ju självklart med någon efter en tävling och pratar. Hur gick tävlingen? Vad observerade man? Och sådär. Men är det cool nu mellan oss eller känner du fortfarande att det är... Yeah, forgive, but I never forget. Det hon hade sagt till Alva var ju så här. Alltså Chris typ drunknade typ på första tävlingen. Och sen orkade jag ingenting på den andra så var jag tvungen att bara stå och hålla repen. Älskar att jag ska ju till min röst bara, så att de verkligen pratade så. Men ja, nej men det Alva berättade för oss, eller jag säger i alla fall att Alva berättade, jag kommer inte ihåg. Att Amanda hade sagt, hon sa säkert det till mig också, typ att hon sa typ såhär, men gud Chris håller typ och drunkna i första tävlingen. Så typ att hon härmat han hur han simmade typ. Och att, och sen orkar han ju ingenting andra tävlingen så han fick bara hålla i repet. Och det är ju inte så snällt att säga till de andra i laget och inte säga det till Chris. Det blir det, jag tycker att hon 100. Säger... Jag backar Chris här, alltså ja, det gör jag. Alltså, ibland backar jag, ibland gör jag inte. Överlevare, tiden är kommen för er allra första Robinson-tävling. Yes! Såja! I dagens tävling är det en fördel att vara smart och träffsäker. Vinnarlaget är säkra en vecka till. För förlorarna väntar öråd. Anders. Nu jäklar, tuffa bud alltså. Smart och träffsäker. Är det någon som har egenskapen smart? Ja, vi har inte pratat om den innan. Brevet, nej, det var härligt. Det känns att någonting är på gång. Vi måste det, för det är ju inget bra i laget. Vi bara förlorar hela tiden. Va? Det är som ett bottenlag i en serie. Det är bara att få stryk. Man blir van att ligga sist. Nu kanske det sker en förändring. Ja. Nej, nu måste vi ta dem jävligt. Ja, vi måste ta det. Jäklar. Men han har ju rätt där. Eller? Ja, han har fruktansvärt. Jag kunde inte sagt det bättre själv. Nej, ni har inget val. Vi måste vinna det här skiten. Ni är på väg till en division lägre liksom. Ja, vi är på väg att bli utkickad ur serien. Ja, 100. Men det är kul att ni skrattar och har kul ändå. Ja, men det är lite klämt liksom. Det är så här, vi får... kämpar. Vi får kämpa till oss ett litet... Ja, nu jävlar. Gång. Vi är på gång. Vi stannar där, vi kollar vidare. Det hade varit härligt om vi vann. Men jag kände lite grann så här idag med tanke på de otroliga många förluster vi har. Att vi vinner oavsett vad resultatet blir. Vinner vi? Ja, då har vi vunnit tävlingen. Så att okej, då är vi på rätt väg. Förlorar vi så hamnar vi i örådet. Och det är lite grann som en vinst, för då får vi den här förändringen. Vi tar bort folk helt enkelt och kanske tillför något nytt blod. För laget kommer inte vidare. Vi krävs hjälp.
Så sant. Det är en klok man vi har att göra med, Fabian. Det här kan han inte. Det här går inte att jobba. Nej, men det är en dödgrupp. Det är alltså 100. Det är såhär, jo, brev! Alltså det är väldigt så, liksom, krystat. Det är så krystat. Det är inga konflikter, det är inte det. Nej. Det är bara det, det är noll energi. Ja, det är typ ett äldreboende. Ja, liksom. Alltså, ja, med lite funktionshinder. Alltså, det är som han säger, fonuslag. Med noll mat. Men Fonus har skitkul på jobbet. Det här är inte kul. Nej, alltså bara, nu ska vi inte liksom... Nu nej, vi ska inte dissa dem helt. Jag är ju en del av laget. Jag tycker det är. Att det är helt klart att jag inkluderar mig själv alltså, i den här dissen. Alltså 100, det är bara att det är så... Det är sanningen är vad den är. Exakt. Men det kan ändras snabbt. Men jag vill också tillägga att det har inte med åldern att göra faktiskt. Nej, det är inte det jag säger. Nej, jag vet. Men jag sa det själv i något tidigare avsnitt. Så här, har det med åldern att göra eller är det något i gruppen? Det man inte såg var ju massa andra. Liksom, en lång diskussion kring just det. Vad är det för någonting i den här gruppen som... Ni diskuterar det liksom. Ni försöker liksom väcka... Glöden. Glöden eller döden eller vad du vill. Ja. Okej. Okay. Ja, vi har lyckats sådär hittills. Jag hejar på er. Jag hoppas att någonting sker. Det unga lag Syd sjuder av självförtroende medan det äldre Nord fortfarande kämpar med att hitta geisten. Alltså, en kul sak som folk inte ser, det är hur han blir utkörd till den där grejen med en liten flotte. Det är gulligt. Så Anders Lundin, för allas vetskap, varför han står där helt jävla torr. Det är inte för att han har superkrafter. Nej. Utan för att han blir utkörd av ett gäng liksom, malaysianer ut till sin lilla fyr. Ja, och de typ kämpar för sitt liv och så simmar och de lyfter upp honom. Alltså, det är verkligen... Ja. Ja, men det är kul. En liten input. Sanna, känner du inför det här? Det kan bli öråd för er. Ja, men det kommer inte bli ett öråd idag. Alltså? Ni ser ju min blick. Det kommer inte bli något jävla öråd för er idag. Nej, det är alltså det punkt. Ja. Jag hör dig. Nu har vi det. Vi har det här. Ja. Vi är på gång! Vi är laddade! Vi är sända! Vi är på gång! Jag blev ju chockad. Jag skämdes nästan inför lag gul. Att 4-5 personer sjunger sådana här mysgamla låtar från 70-talet. Va? Som tycker detta är mysigt och gosigt förmodligen. Jag älskar Fabian här. Alltså, jag orkar inte. Ja. Bra! Ja. Det var skitbra, Sanna. Jag backar dig. Alltså, jag måste gå och spola tillbaka det 1000 gånger. Och så har du så här bra moves också. Och sen försökte jag göra lite mindre cringe. Åh, herregud. Okej. Vad ska ni få bungalows? Att få makt över motståndarlaget. Mer om det imorgon. Vi pratar att lyxresorten kanske går åt pip. Hoppas. Vi får se. Ja, vi har ju ett lag som är på gång. Så att... Alltså, det ska gudarna veta. Framförallt sen ni laddade och klara. Och tända också. Klassisk Robinson-tävling. Mm. Vilken upplevelse för dig. Verkligen, verkligen. Du har ju drömt om att hoppa och ta den även. Ja, men sen är man ju en meter så får vi se hur det går. Det är som att jag är en meter lång. Jag hör dig. Det går jättebra. Är det bara en meter? Ja, 1,55. Okej. Eller de säger 1,54, jag säger 1,55. För om man är 54 då klassas man som kortväxt. Och det känns... Jag fattar. Ja. Jag fattar. Har han med sig sin jävla kungakrona? Nej, men han har med sig den jämt. Han hade det i varje tävling, eller? Men den här tävlingen måste jag bara få säga. Alla var, nu ska jag säga, alla i lag gul var fett taggade. När vi står och väntar på den här tävlingen, det var ju då den här bra... Vi är på gång! Om Peppa. Vi är laddade! Vi är sända! Vi är på gång! Jag blev ju chockad, jag skämdes nästan inför lag gul. Men när du säger lag gul, är det för att sjunger liksom såna här mysgamla låtar från 70-talet, va? Som tycker att det är mysigt och gosigt förmodligen. Vi har lite olika sätt att se på det. Det är roligt, men det är fortfarande inte en här riktigt. Så Millan och jag har det. Vi får se. Till, för det är ju att tillhöra laget lagom, inget jag har önskat. Vad gör man? Men jag gillar att hur många fotbollsspelare återigen säger fotbollidrottsmän som hamnar i livvakter. Du ser ju. Vad ska du göra? Det är liksom... Vi bara gillar läget. Hoppas att de köper in nytt folk. Inofficiell liksom alfa. Hur allvar? Idag tävlar ni inte bara om att undvika...
öråd. Jag undrar faktiskt här att vinnarna kommer också att få makt lite med över motståndarlaget. Men han är ju mer om det. Han har ju imorgon. Han gör ju inte så mycket liksom. Nej, jag här, måste få säga en han träffa. Är ju bara. Jag klättrar upp på plattformen. Där ser ni 9 rep med nycklar hängande. En efter en tar ni sats, hoppar ut i vattnet och försöker greppa ett rep. När ni tagit samtliga nycklar simmar ni bort till pustet ni ser i vattnet och låser upp samtliga lås. Placera en person med överblick för att styra pusslandet. Det laget som sen först lagt pusslet rätt vinner. Lag Nord, eftersom ni är en man mer så ställer ni över en idag. Och jag förstod det som att ni redan gjort det valet. Och det var du, Milan. Ja. Okej. Då har jag oss klara för start. Fan, alltså, när man börjar fatta vad tävlingen går jävla ut på så känns det att det är rus. Det är så läget, att gräva i sand. Hon är väldigt såhär. Och det är så att du inte behöver bära tunga saker. Och det var en skön känsla i kroppen. Jag kommer att fixa det här. Det här är en tävling som jag absolut tror passar båda lagen. De äldre har ju verkligen taggat till rejält. De kör ju hejaramser och det är en helt annan pepp i laget. Så att vi får nog passa oss lite. Är ni redo där borta? Ja! Klara, färdiga, gå! Oh my god, Karin. Jag tittar, alltså, det är liksom värre än exakt. Det är inte långt. Nej, men alltså det är, jag är bra på och jag bara ska göra något. Alltså det är bara långt. Hade jag varit så här mycket längre så hade jag inte. Så adrenalin på det. Alltså adrenalinet bara pumpar igen. Man är så ivrig. Bara hoppa, hoppa, ta nyckeln. Det här är rätt lätt. De har anpassat det efter lag Fonus. Här har vi chans att vinna. Vem var det? Medio. När annan missar nyckeln så känner jag bara att tänka, vad är detta? Det är inga konstigheter att hoppa upp till den. Så, inte ens för oss i Fonus. Inte ens för oss i Fonus. Han har döpt er efter en begravningsbyrå. Ja. Är det det han har gjort? Ja, skitbra. Vilket älskar han alltså. Alltså Fabian är den roligaste människan. Ja, okej, vi fortsätter. Mm. Det här är kul. Vilket jävla. Ja, klipp bort. Jag är 1,55. Så att alla vet det. Det här igen. Chris var väldigt ärlig med att jag är rädd. Det här kommer bli väldigt svårt för mig. Okej. Vänta, vänta, vänta. Paus. Vänta. Världens sötaste Chris. Alltså han är så gullig. Alltså, behövde man natta honom också? Eller är det så här, klia han på ryggen? Ja. Pussa han på pannan? Det var det gjorde vi. Men nej, alltså han var jättehöjdrädd. Alltså jo, tyvärr höjdrädd. Ja. Och ja, det var ju bättre att han satte sig och hoppade i än att han skulle stå där och liksom vela. Självklart. Alltså, Dennis typ putta. Eller, jag tror ja, men skicka i han, bara lyft upp han och bara fånga för helvete. Det hade jag gjort. Ja. Jag fick ju bära ner britten ifrån alltså, kanske 10 meter i en tävling. För att hon inte tog sig ner. Ja, för att hon var höjdrädd. Ja. Så jag bara, sätt dig på mina axlar då, för helvete. För vi ska vinna. Sagt och gjort, vi vann. Ni gjorde det? Ja, självklart. Ja. Men hade ni också sjungit en låt då innan? Det hade vi faktiskt inte gjort. Det är lite ett försprång. De var snabbare och låsa upp låsen helt enkelt. Så att de kom iväg ganska snabbt därifrån. Och vi stod still. Det är ju en hajar. Det ser jag här. Det är ju en hajar. Och du är en haj. Jag hörde någon ropa. En haj. En haj! Ja, tänk på att han... Och sen bara inser att det är pusslet som är en haj. Och jag tror jag aldrig har skämt så mycket i hela mitt... Så jävla gullig. Nej, men alltså, det här är så pinsamt. Vadå? Nej, men alltså, de har ju klippt bort. Alltså, jag stod och skrek på Anders och bara, avbryt! Alltså, jag var skitarg, för jag trodde det var en haj. Va? Ja, vi såg det. Ja, du var alltså, i Norge. Nej, men jag var helt sådär. Det är klart, om jag var mitt ute och så är det någon som bara, det är en haj. Alltså, jag 100. Bara, varför stänger ni inte av tävlingen? Och man ser inte det, men jag simmar ju bort till Chris och börjar klättra upp på hans grej. Ja, och de kommer ju inte käka det äldre laget. De kommer ju käka er som har gödats nu i 9 dagar. Ja, exakt. Du, nej, för fan vad roligt. Nej, det där var, ja, alltså... Jag tror att det är... Håll här! Okej. Bort den här. Ja.
Där, ja, ta den! Andra hållet! Erik och jag ligger mitt i den här pusselkvadraten och försöker få ordning på de här pusselbitarna med Camilla hela vägen in i mål. De börjar ju komma och kappa oss lite med pusslet och då blir jag lite nervös. För då har vi ändå så här, vi har lite panik fortfarande, men vi har ändå börjat fått upp lite struktur. Den här är den sista biten kvar. Det är rätt. Grattis, lag Syd. Men alltså, vad... Ni är på gång. Vi lyssnar här, vi ska lyssna lite vad de säger. Vi var riktigt dåliga, vi var kass. Vi visste redan att vi har förlorat när vi började med pusslet. Hej, jag kommer seger, tåget rullar. Nu kör vi stannistan. Det kommer en till låt. Har ni kommit på en egen låt? Fan, vad du garvar åt henne. Men vi gör det lite med helhjärtat. De andra stod typ och skrattade åt Sanna och dem. Det var inte snällt. Men man hörde ju inte så bra. Vad var er ens egen låt, bara så att vi har med den? Ja, våran. Ja. Hej, jag kommer segertåget, den. Okej. Okay. Lag Nord, tveklöst har ni ju snäppat upp. Det såg man. Så här nära har ni aldrig varit. Hur känns det, Pernilla? Det känns jättebra. Jag tror att det vi hakade upp oss på var att vi hittade inte nyckel 4. Det var där vi tappade lite tid. Hon lägger den alltså. Hon kastar henne under bussen, sådär. Stackars Anna. Anna gör sitt bästa för fan. Hon kastar. Ja. Det var en riktig kastning det där. Fan, låt medium vara. Det är inte schysst. Nej, det kanske är en liten kastare. Vad fan, det kunde vara vilken nyckel som helst. Exakt. Fabian, vad tänker du? Jag vet inte vad jag ska säga, ärligt talat. Jag kommer inte på något bra, men jag hoppas att du har ett bra tröstpris. Med, jag vet, kanske innehåller 8 rep eller något. Mm. Vad ska du ha dem till? Ja, det får jag ta med gänget. Bästa kommentaren. Ja. Alltså, han tänkte, ni ska hänga er liksom. Ja. Alltså, och det värsta är att ni står där och bara... Och ni håller typ med och bara... Ja. Det är ett alternativ. Men kolla, där är Sanna glad. Till att du alltid är glad. Bästa Sanna. Lag Syd, njut av segern. Ni sitter säkert. Det gör däremot inte Lag Nord som ska till Öråd. En av er kan hinna rädda sitt skinn innan dess. Nästa gång vi ses är det immunitetstävling. Selamat, Tingar. Vi ses. Samma. Tack. Sen där är det immunitetstävling. Kolla vad jag gör där. Alltså kolla, jag är så stel för att jag är så kär i Anders. Ser ni? Ja, du missade. Jag gjorde så här. Alltså, vad gjorde du? Men missade du? Alltså jag gjorde så här. Nej, men alltså, det är så, jag hade inte släckt mig till det. Dennis skickade, han bara, du är så kär i Dennis. Eller Anders, att du tänker liksom inte vad du gör. För jag typ stod och bara, jag bara typ... Och så bara... Alltså jag liksom... Vill du kyssa han? Inte på munnen. Du kollade ju på förra säsongen av Robinson. Mm. Men inte hela, ska jag säga. Nej, för du slutade att kolla när jag åkte ut, eller? Som alla andra. Men om vi bara ska prata om det, för att vi har ju snackat lite om det, för vi har ju träffats. Mm. Men tyckte du också att jag var en sjuk jävel, eller? Nej, men jag... Men var ärlig nu liksom. Jag alltså, var ärlig. Grejen att jag tittade för lite, så jag har inte fattat den grejen. Jag tittade i alla fall på finalveckan och då var inte du med. Nej, det stämmer. Det stämmer. Oj, men jag kanske ska kolla, så kan vi få återkomma till frågan. Ja, självklart. Kommer du vill komma tillbaka? Det var en egen inbjudan hit, eller? Ja, det är klart. Fan, min studio är din studio. Nej, men grymt. Fan, stort tack att ni kom hit. Verkligen. Tack själv. Tack för att vi fick komma. Ja, såklart. Det här är er kanal. Ja, jag vill också tacka Christian Nikolajsen och Simple Sign, som låter oss låna hans fantastiska poddstudio. För de som inte vet, Christian Nikolajsen, känd från Bachelor, en riktig broder. Känd från alla i Bachelor. Ja, men jag stöttar honom. Han är en riktig jävla king. Verkligen. Vi vill tacka Erika som är vår produktion eller producent, som klipper ihop det här så att det blir riktigt kul. Ja, bra. Verkligen.
Jag vill tacka din mormor som är så jävla rolig på TikTok. Ja, eller hur? Anita Hellström, shoutout. Ja. Anita Hellström. Ja. Glöm inte följa Strand Sanna på Instagram. Vi har Persson Caroline. Tack. Mm. Vi har Kebab Karo på TikTok. Kebab Karo 1 med detta. Ja. Vi kommer länka allt här. Följ den här kanalen. Sanna. Skriv här nere om ni tycker att Lag Nordva. Mm. Äldreboendet Fonus ska hänga sig bara. Ja, det var ju så är liksom så kan man så kan man så är sammanslagningen klar i ja. I resorten. Ja, skönt. Mm. Har ni något mer som ni vill tillägga? Vi är på gång. Alltså, vi är laddade. Vi är tända. Alltså det är golden det är det hits där alltså. Det är min låt. Så här. Ja, ja, ja. Mm, mm. Ja, det, så här dansar man väl när man är lite pensionär? Ja, eller? Så här gör min du är inte pensionär för fan. Nej, vad snabbt. Ja, max. Man kan tro. Ja. Tack för att ni kollar. Ta hand om er. Sluta hata. Gör ni det får ni med mig att göra. Ja. Ah, jalla. Ah, ja, tjurda. Tjurda. Jag håller på att skämmas igen. Jag såg det förra. Alltså. Vi stannar där.